Åh, fick han genom den där wobangen. Långan, tänkte jag säga. Det... Oho! Det där var noscope. Ett ammo. Naja. Tack för den är kvar uppe i allt. Åh! Han poppar vänt. Lol. Har du någonting? Den är där först. Nej, BNB. Lol! Jag kommer inte döda dig om du står där. Nej! Du boostar. Jag hade det. Jag fick en till. Där ja. Jag håller på.